och beige kanin. Ungefär så långt sträcker sig mitt minne. Men vi börjar med hudfärgerna. Det är de där som vanligt. Vart det bättre nu när jag tog bort texten? Eller så är det helt enkelt. Alltså det kan ju vara sändningen och det kan jag inte göra någonting åt överhuvudtaget. Så att min platta är lite vajsing-kajsing fortfarande. Den är lite pixlig. Thank you, Jacqueline. Okej, vi startar med hudfärgerna. Ja, huvudsaken ni ser någonting. Oj, nu höll jag på att måla mig under näsan också. Väldigt smidigt. Så vi gör som vanligt, tänker jag då. Oj, så slarvar jag på en gång också. Och så har de sina händer. Sen är det inte mer hudfärg här faktiskt. Och så har jag lyckats äta nötter innan. Som vanligt, man har en massa skräp i halsen. Ja, det hoppas att det blir bra med en rosa klänning också. Och så kör vi 04 då. Och som sagt, är det helt galet, oskärpa eller någonting, så prova att gå ut och gå in igen och se om ni får tillbaka det. Som sagt, det är Facebook som släpper ibland, så att kan inte göra så mycket åt det. Tyvärr. Men vi får hoppas att det håller hyfsat idag eller ikväll. Jaha, hur många har målat sen sist nu då? Jag vet att ett gäng har målat järnet i helgen i alla fall. Väldigt, väldigt mycket. Jag har inte målat fullt lika mycket i helgen som dem. Men nästan. Hoppas att ni blir lite taggade på att måla. Det är perfekt att sitta och färglägga nu. Om man inte kan göra så himla mycket utan ska hålla sig lite hemma. För det ska vi ju faktiskt fortfarande göra. Jag tror aldrig jag har färglagt så här mycket. Nu har jag ju suttit nästan varenda vecka faktiskt. Det är kul. Vi kör lite kinder också. Och rosa kinder. Hallå Jana, välkommen in. Det finns fortfarande massor med lediga platser runt bordet här. Oj, jag målar så det skallrar någonstans. Spännande. Jag hoppas det inte skakar allt för mycket. Någonting är lite ostabilt idag. Ja, några som har hunnit färglagt lite grann. Det är bra. Då har vi väl kört klart hennes hudfärger där. Och rosa klänning sa ni. Vad tycker ni då? Rosa, rosa, grisrosa, knallrosa. Blekrosa. Vad kör vi på? Det finns ju ganska många rosa. Ah, vad kul att du har längtat lite, Monica. Och nu är det tisdag kväll, så nu kör vi. Ska hon vara lite blekrosa, tro? Eller ska hon vara mer vanligt rosa, rejält rosa och ljust rosa, stark rosa. Oj, oj, oj. Jaha. Det var lite olika förslag. Rejält rosa, det tar jag som samma sak som starkt rosa. Så två mot en här nu då.
Knallrosa. Oj, oj, oj. Ja, men nu ska jag se om jag kan hitta på någonting lite mer kraftigare rosa då. Det är lite spännande. De färgerna är lite knepigare ibland då att köra med, men vi provar. Vi provar. Vi har en knallrosa. Ett knallrosa resultat har vi faktiskt. Jag håller på och kikar i min färgkarta lite grann vad som kan tecknas som knallrosa. Vi ska prova. Och se var vi hamnar någonstans. Det kan bli jätteintressant det här. Den ska vi ha. Och så ska vi ha. Nu blundar den för mig. Nämen. Där. Så. Jag måste bara testa dem lite grann och se om det går att få ihop dem överhuvudtaget. Så inte måla med någonting som ser alldeles galet ut. Ja, men det kan bli bra. Vi chansar lite grann. Kör bara som Anna säger. Vi gör det. Vi bara kör. Då ska vi skriva här lite grann då. Då har jag plockat RV. Och så är det 69, 09 och 06. Kommer bli väldigt, väldigt rosa. Spännande, spännande. Så, vi drar in henne igen. Den där korken syntes det knappt vad det var för färg på. Oh, ser ni den lilla lappen? Det är 69an. Den var väldigt smutsig. Men vi börjar väl med hennes mössa här nu då. Nu hoppas jag att det inte lägger allt för mycket i vägen här. Oops. Jag är lite halvt kladdig. Jag skulle behöva fyllas på den här rackaren. Jag kanske ska få lov att göra det om vi ska måla en hel klänning med rosa med den. Vi provar att måla klart mössan så får vi se. Och där har vi 09an. Måste bara kolla så att de är. Lite på hugget pennorna. Ja, som sagt, ni sa knallrosa och det här blir ju knallrosa. Det kan jag lova. Och där har vi 06an. Koncentreras också. Jag kan säga att de här färgerna är ju inte jätteroliga att måla utanför med. För det är rött och rosa. Utan den här kalibern är ju lite svårare att få bort. Så jag vill tänka sig för lite grann. Ja, det där är knallrosa på på hög nivå. Vi fortsätter väl då. Jag tror att vi tar klänningen före kaninen, va? Men frågan är, jag måste kolla om jag har en liten påfyllning till min den där. Kan ni få vara med och fylla på en färg också?
ett ögonlock. Vad var det för färg då? 69. Här hade vi den. Nu ska vi se. Så. Lägger bort den där så vi inte sumpar den. Det är lite. Oj, komsi kaninen. Sådär. Jo, hela klänningen syns va. Nu ska vi se då. Titta. Oh, så fint. Inte så kladdig längre. Det där var väl behövligt för den färgen tror jag. Nu då. I don't think we have got the new refillers over here yet. I haven't seen them live, at least. I don't know. Är det någon som har sett om någon affär har fått hem dem? Jag har bara sett dem på bild. Visa det förresten när jag kör med den mörkaste. Den som är knappt syns färg på här. 69an. Det vet jag inte. Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska måla över prickarna eller inte. De är så fasligt små. Det lär visa sig om de suger i färg eller inte. Då kanske de blir rosa. Jag har inte kikat ifall jag lägger armen för, men jag hoppas inte det. Någonting som syns kanske i alla fall. Yep, I need an alcohol bath. Oh dear. Så att det inte kör för mycket utan den här mörkrosa så att det inte fixar att blanda ihop dem. Ja, det märks. Vi sa ju att det var friskt vågat hälften brunnet idag. Så. Där målar vi över några prickar. Hej och hå. Jag skyller på er. Det var ni som önskade en knallrosa brud idag. Och då får ni det. De nya refillerna är hälften så stora som de gamla. Och då menar vi i mängd, inte i storlek, höll jag på att säga. Refillen liknar en Copic Chow, skulle jag tro, efter vad man har sett på bilder och sånt där. Den är mer som ett rör. Den kommer ju vara lättare att förvara, för jag tror att då kan man förvara den i samma askar som är till pennorna och så vidare. Så på så vis så är det ju positivt, tänker jag. Men det är, jag tror att det är 25 ml i den gamla vanliga refillen och det är 12 i den nya. Jag har inte sett och hört något pris på den, så att vi får se om det är.
ska se, där var det faktiskt också en snutt med klänning här. Se om jag kan sikta då. Eller om det blir en rosa kanin också. We'll see if it be a mess over here too, Jacqueline. I'm not finished yet. Oops, jag rökte några prickar igen. Kommer nog inte bli så många prickar kvar på den här klänningen. Vi får nog köra en vit penna sen över. Tur att det finns vita pennor. Varför säger jag inte bara att jag ska ha en vit penna över? Så, så enkelt och bra. Nu så, tjup tjup. Svårt kan det vara. Behöver inte sitta och måla runt om de prickarna när det finns vita pennor. Så hoppas att ni hör mig fast jag sitter och mumlar för mig själv här. Så. Där uppe skulle det väl också ha varit lite mörkare kanske. Oj, kaninen på stryker med. Har du hört det från säkra källor, Sassa? Eller vem är det som pratar om det? För jag tänker, för Copic har inte släppt några uppgifter, vad jag har sett i alla fall. Jag tycker att de borde ha pratat om det. Jag vet ju inte hur mycket de andra har nys om. Jag ska dubbelkolla i vårat instruktörsforum, men jag tror faktiskt inte det är någon som har pratat priser. Men jag misstänker väl att de kanske inte är halva priset utan strax över det. Finns det väl risk att det skulle kunna vara? Och hon lyser som en lanterna den här. Väldigt, väldigt rosa. Så. Ja, som sagt, det är lite tricky att blanda ihop de här i och med att det är lite mörka. Kanske inte helt rätt drag att köra. Det mörka är lite mörk mot de andra. Ja, men hon är väldigt knallrosa i alla fall, kan jag meddela. Det kan jag meddela. Jag ska ta några drag här uppe på hennes mössa. Oops! Klant. Ska vi se då, vi får bort det lite grann. Ta tillbaka färgen. Plats på dig inför kanten. Som sagt, det är väldigt lätt att den där rosa sticker ut igen. Vi får se vad det blir. Vi skulle ha haft en ljusare rosa. Vi stoppar tillbaka den där och så ska vi se om vi har någonting lite ljusare kanske. Kan en 04 blir bra, tror. Så ska vi lägga till det på hennes byxor. Så kör vi inte lika mörkt på dem. Och ni vill veta vad jag använder såklart. 09 börjar jag med.
byxor eller mamelucker. Jag vet inte riktigt vad det är för spännande. Och har ni några frågor så är det bara att hojta. Skriv och så försöker jag svara så fort jag ser kommentaren. Vit påska, ja precis, det är bra. Och lika de här vita, vad heter de? Uniball brukar vara ganska bra också. Och så finns det inte en vit typ Sharpie också eller någonting? Det brukar funka allihopa. Men påska är ju bra för det är ju pigment, eller vad heter det? Akrylfärg. Och sen har ju faktiskt Copic en egen vit. En liten flaska just för såna här highlights och sånt. Tyvärr har jag ingen sån. Har inte blivit av att jag har köpt på mig den. Så jag får fuska lite grann med en penna eller något. Så. Väldigt, väldigt knallrosa. Oopsie daisy. Så. Hon plats. Ja, där fick hon plats. Hon lär väl ha lite ränder på sina strumpor, tänker jag. Det får bli rosa också. Vi blandar inte in så mycket färger i det här. Då kommer det bara bli kaiko-baiko. Utan vi kör. Kör de här rosa som vi har haft, helt enkelt. Absolut enkelt. Det brukar bli snyggast om man inte blandar in allt för mycket färger på ett motiv. Oh, thank you, Jacqueline. I'm blushing over here, over those words. Thank you. Nej, ja, jag vet faktiskt inte Sassa vit Sharpie. Ingen aning, jag bara har för mig att det finns. Jag äger nog inte heller någon just nu, tror jag. Så att, pass på den frågan faktiskt. Vi kör kaninen då, tänker jag. Och han skulle vara, eller hon, jag vet inte riktigt vad det är. Om det är en kanin eller kanina. Lite beige då. Ska vi plocka färger igen då? Jag tror vi tar den där upp till 44. Ska vi se. E44, 43, 42, 41 kör vi. Får vi se var vi kommer med det någonstans. Och där var de rosa färgerna. Just det, jag la till 04 här också på byxorna. Little bunny then. Kaninisen. Så. Vi får se hur han ser ut. Tack för att du har koll på lite engelska, Sassa. Så. Ja, men det är kul, Linda. Jag tror att, som sagt, jag vet fler som säger samma. Att man kanske kan
anamma lite tänket med hur man lägger ljust och mörkt och sånt där, även om det inte är exakt samma pennor. Sen är det inte säkert att jag gör 100% rätt. Jag är väl lite vilse i pannkakan också emellanåt, men jag gör på mitt sätt som jag tycker blir bra, så får man se. Lite för brun den här lilla kaninen, men ja. Mörkbärs då? Finns det någon färg som heter mörkbärs? Det måste du väl absolut göra. I alla fall när jag är klar. Tack Åsa. Ja, ni är snälla. Jag kör på så gott jag kan. Jag tycker det är kul att sitta och färglägga. Så att... Och sen hamnar man ju liksom i sitt eget lilla paradis på något sätt. Så... Ja. Man gör det som man tycker funkar. Egentligen var det idiotiskt att måla en sån här mörk rosa först. Skulle jag målat allting utom det rosa först. Just rött. Och det får man nog räkna det här mörka som. Det kan man gärna vänta med att måla till sist. För det är en sån här färg som man drar med sig lite överallt annars. Oj, har du en sambo till och med som kommenterade, Linda? Ja, det var häftigt. Jag kan säga att min skulle nog inte ens ha koll överhuvudtaget. Så att, jag tar... Den här kinnfärgen, ja, och så kör jag lite rosa i öronen. Så, och en liten nos kan väl få vara lite rosa också kanske. Och någon liten hint på rumpan. Jag tror vi gör typ en vit. Vad heter det då? Underklänning måste det ju vara. Tappa bort orden här. Jag drar upp den lite grann. Jag har massa text här, men ni kanske har skjutit bort texten så ni har koll på vad som syns och inte syns. Vill ni ha lappen med färgerna? Ja, ett ögonlock. Just det, jag ska kanske skriva i den grå, menar ni. Är det ni menar? Kommer. Oh, nu är jag alldeles här. C3, 1 och 0 kör jag här nu då, som typ vitt. Jag ska skriva på lappen alldeles strax så ni ser. Sorry. Här, nu ska vi se. Vit. C3, 1 och 0. Och jag tror att jag ska dra lite blender. Syndes det? Ja, det syndes. Så. Ja, tyvärr så är kaninflickan faktiskt slut i shoppen. Hon har flugit ut. Men vi kommer beställa hem henne igen. Så att jag tror att hon kommer dyka upp. Någonstans mitten, slutet på juni skulle jag tro att hon finns igen.
Jag hoppas det i alla fall, om allt går som vi känner att vi vill ha det. Så. Vi ska köra lite skor då. Jag tar dem lite mörkare grå. Då skriver vi grå här helt enkelt. Och C3, 5 och 7. Så. Börjar vi med 7:an. Sitter så nära så är det svårt att fokusera. Just reading Jacqueline's comment. Just want, don't want to sniff that cleaning in the cleaning bottle too much. It's yuck. Så fick hon lite gråa skor nu då. Ja, men hörni, nu har hon väl fått färg på sig, va? Jag tror att hon är färglagd minsann. Vi ska göra en sak till. Ni vet precis vad det är vi som fattas. Kan hända, när jag kanske klarar mig med 5:an. Vi får se. Ska testa lite grann. Vi testar, men vi börjar med den ljusaste så vi kan ta den på hudfärgerna. Simma in i bild här lite grann. Kaninen klarar sig med den här grå också, kanske. Kanske, kanske. Gå in med den mörkare och se hur mycket den håller sig när den har torkat. Ja, kanske funkar. Det blir nog bra där. Nu ska vi ta den på här också lite grann. Lite
lite runt kaninen med det mörka. Stort tack hörni. Tack, tack, tack. Vi tar den mörka en liten sväng också. Ska vi se. Det är tveksamt om det syns så mycket kanske. Det är så mörkt på hennes skor ändå, men jag lägger lite grann. Så. Fel ände. Oh, den här är rengöring av pennor som gäller så småningom, tror jag. Helt klart. Så, ska vi köra en skugga runt henne också kanske? Kan vi göra. Ska vi se var jag har lagt mina pennor någonstans då? De blundar åt mig. Nej, där var de. Jag hade lagt dem bredvid mig. Nu ska vi se då. Annika frågar om jag lägger skuggan på linjen och lite under. Mest bredvid linjen, alltså under. Inte jättemycket på, men det gör ju inte så mycket om det kommer lite på det svarta, om man säger. För den svarta döljer ju lite grann då. Så att det är inte hela världen. Men nu kör vi lite kant på den här då, så ser vi får henne att poppa upp lite. Det brukar inte synas jättemycket på bild så där. Och så ska jag försöka passa mig nu så att jag inte drar med mig det rosa. Risken är att jag får med rosa i den här kanten nu, i och med att jag har målat den först. Så det här är en typisk sak som man kan sabba lite grann med. Ska måla lite backe också så slipper hon flyga. Hon har ju faktiskt inga vingar. Hade hon haft vingar hade hon ju kunnat fått flyga i luften lite. Vi ska se. Vi ska ta mina vanliga markfärger. Oh, I wish I could travel over there. It would be a joy. Vi ska se, jag ska skriva upp vilka jag kör till. Så, oj, där har ni dem. Skuggan runt, C1 och sen marken kommer jag rita med 41, 81 och 31. Så.
någonting att stå på åt den här damen då. Lilla kaninflickan. Oj, nu ska jag se. Jag sitter och håller mina pennor som vanligt. Jag börjar med 41. Så, du. Och sen tar jag 81. Jag glömmer av att jag har folk som vill titta vad jag gör också. Inte bara att tuffa på här inte. Och till sist tar jag lite 31. Så, någonting. Nu står hon ju lite på tå, så egentligen så flyger hon ju lite halvt om halvt ändå här. 80-serien, ja, alltså de är lite, vad ska man säga då? Jag kan visa färgkartan här också. Här har du 80-serien, lite lera, jord, snorkråkebrun. Jag vet inte riktigt hur man säger det, men ganska mysig ändå. Så att, jag gillar faktiskt 80-serien. Tips. Oh, yep. A bit tired from the weekend. Ja, men alltså hörni, det där var ju faktiskt våran kaninflicka. Hon är färdig. Den där plats? Nej, inte direkt. Vi gör sådär då. Så, syns alltihopa. Så! Jag hoppas att det inte har varit allt för besvärligt med skärpa och grejer. Nu såg det lite besvärligt ut när jag rör mig, men jag hoppas att det inte har varit alldeles kräkdåligt när jag har färglagt. Ja, kake kanske en bra färgbeskrivning på 80-serien. Mm. Jacqueline asking about new release soon. And yes, soon, but somewhere in June probably. Not sure yet. And we don't know how fast they will be shipped. For us, so we don't set a date for them. They will show up when they show up. Thank you. Och tusen tack allihopa. Jag hoppas att ni som sagt såg någonting nu då. Det verkar som att Facebook inte riktigt var på humör. Jag tycker vi har haft jättebra skärpa ett par gånger. Och så bråkar de med oss. Men ja, det är så det kan bli. Den blir sparad så det går att titta. Och ibland så är det faktiskt bättre sändning eller vad man ska säga om man tittar på reprisen. Så att det kan vara ett tips att kolla och se om det är lika illa då eller om det är lite bättre för att det streamar bättre. Ja, ni får hålla ögonen öppna. Ögon och öron öppna så ser när det dyker upp nyheter. Men mitten på slutet på juni kan vara ett tips. Ja, och vi kan väl prova att måla nästa tisdag igen kanske om ni har lust, eventuellt. Om det finns någonting kvar som ni vill se så får ni önska lite grann i gruppen eller på sidan. Går bra. Åsa, någon mer digg? Det vet jag faktiskt inte. Marie håller på och jobbar på som tusan på sina på våra motiv. Så att jag vet inte riktigt om det är någon digge med i dem eller inte. Men vi har en liten plan så hon håller på och gör klart till den. Så får vi se. Big hugs, Jacqueline. Stay safe for you too. And thank you for coming here tonight.
Ja, då Monica, det blir nytt när vi släpper nytt då, ja. Så att det är slutet på juni, typ. Så att... Och det blir nytt. Nytt, nytt, nytt. Mycket spännande på gång. Men som sagt, jag tänker inte sätta några datum för att frakter och allting, det ser ut som de gör i dagsläget och man har ingen som helst aning om det går som det ska göra. Att det går som det ska en gång, det är ingen garanti för att det gör det nästa gång. Så att därför törs vi inte lova någonting. Nej, det finns ingen kaninpojke faktiskt. Men det kan väl vara någonting som man kanske kan önska sig. Eventuellt. Men den här kaninflickan är som sagt ett nostalgimotiv som har funnits som gummistämpel förut. När Marie ritade åt sig själv med hänglar. Hänglar och stänglar. Så då har vi tagit upp det som ett nostalgimotiv. Så det är därför den är lite annorlunda mot vad hänglarna ser ut idag. Stort, stort tack till alla som kikade in. Massor av distanskramar till er. Jättekul att ni hänger med och färglägger så här på kvällen. Och färglägger ni någonting och gör någonting eller gör kort så glöm inte att tagga oss med hänglarwings eller hanglarwings. Så vi får se vad ni gör för spännande. Det är så himla kul. Så tack, tack för ikväll. Ha en fortsatt bra tisdag nu hörni. Så ser vi till att ses nästa tisdag igen. Hoppas jag. Så önska motiv så får vi se vad det blir för någonting. Ha det så bra. Hej då med er.